God afton och välkomna till Problem 85. Vi ska idag tala om någonting som berör allt fler människor i Sverige. Välkommen Bengt-Åke Eriksson. Vill du kanske berätta själv från början? Ja, jag vet inte riktigt var jag ska börja. Jag var ju lyckligt gift. Jag hade två underbara ungar och villa strax utanför stan. Och jag hade ett bra jobb som ingenjör. Då, under den tiden, hur hade du med politiken? Ja, det var väl som de flesta andra. Det blev lite politik på helgerna. Glada vänners lag, helt enkelt. Och det var ju väldigt aktuellt med ATP då, så att det blev ju en hel del politiksnack. Och så blev det ju mer insatt i det hela man blev. Och så var det hemskt mycket politik på tv då också, så att man fick ju visa en hel del utan att man tänkte på det. Mer än vad man trodde, kanske. Och sen kunde du inte sluta? Frugan försökte ju få mig att hålla igen lite på det med politiksnacket där, för att ja, de här festerna blev ju inte så trevliga längre när jag bara höll på att prata politik där, men jag struntade i vad hon sa, helt enkelt. Och jag trodde väl som så många andra att jag skulle kunna sluta prata politik när jag själv ville det. Men det visade sig att det kunde du inte. Vi kanske ska ta en liten paus här, Bengt-Åke. Förlåt. Men nej, det går bra. Du kunde inte sluta prata politik. Nej, det blev ju mer och mer då. Jag började prata politik redan på morgonen och så hela dagarna på jobbet. Och men du, jag vet att du på allvar verkligen försökte att komma ifrån politiken. Ja, försökte ju en hel del där, och frugan var fantastisk under den där perioden, därför att hon ställde verkligen upp och hjälpte till. Och vi gick på spela bridge och gick på bio och teater, och orienterade. Vi var med i en liten orienteringsklubb och så där. Träffade en massa människor som var totalt ointresserade av politik, så att hon hjälpte verkligen till. Hon var en stor hjälp för mig då. Men det hjälpte inte? Ja, det gick så långt till slut att jag hade ju en massa ledarsidor undan gömda i källaren som jag gick och smygläste då, titt som tätt. Hon märkte ju ingenting med samma fruga, men så upptäckte hon det, och då tog hon ju ungarna och jag gick ifrån mig, helt enkelt. Så då satt du ensam i huset? Ja, jag sålde ju huset och flyttade in ett sånt där inackorderingsrum, och ja, det gick ju som det gick. Jag träffade mer och mer politiker, och sen så kort tid därefter var jag med på första politiska mötet och gick in i partiet. Och sen så rasade det ut för ganska så raskt. Jag fick en massa politiska uppdrag och sådär. Det här är egentligen en väldigt vanlig utveckling. Hur ser du på framtiden, Bengt-Åke? Jag vet inte. Nu är jag ju finansminister. Jag ser nog ingen väg ur det hela, faktiskt. Ni har träffat Bengt-Åke Eriksson, yrkespolitiker. Tack ska ni ha, Bengt-Åke. Jag har ett litet partiprogram här. Om du ska